Shock, shock, shock. Dra av där. Han är egna, blir det berget eller kopplingar. Vad är det som händer? Vad fan? Nej! Jag till! Vad fan är så sen för? Sluta blocka mig, sluta blocka mig, sluta blocka. Fan, vad hårt försök ska jag vara. Nej, jag kan inte byta igen. Det är bara en sak jag. Åh, sådär! Jag kastar granat och byter tillbaka. Men vad fan, jag trodde jag gick in där! Och jag är priller där. Pissare! Sover du? Va? Reaktioner? Ja. Reaktioner på fällan. Ja, det är arslet. Han är i dig, han är i dig. Outplayad. Ja, i dig, i dig. Pissar du? Sover du? Åh, oh, alfa. Va? Varför sitter du och håller där? Oh my god. Wow, vad gör jag med dem alltså? Det är så jävla upp på sig. Ja, du vet fan. Kan du svagna profilen? Ja, vill du nog inte. Nej, faktiskt inte. 94! Det blir 59. Alltså, stopp sign. No scope. Vilka jag har det här? Vem är det mot? Fråget. Är det mot Erik? Va? Ligg! Tänk på oss. Så du satt på scen. Man håller i där man spanar. Bara där man spanar, man rör sig den jävla smeten. Jävla många AV-fan, ja!